Då ska vi se. Jag ska beräkna och tolka f av 10 här. Så vad det här betyder, det är att jag ersätter x med 10. Så får jag 45 multiplicerat med 1,025 upphöjt till 10. Och det här blir väl inte lika med, utan ungefär lika med. Så vi sätter igång och räknar. 45 multiplicerat med 1,025 upphöjt till 10. Så får jag det där. Om vi tar då två stycken värdesiffror så får jag 58 här då. Så, och vad betyder det här då? Jo, f av x betyder ju folkmängden. Och det är folkmängden i ett land. Och så sen har man gjort då en undersökning, eller man har uppskattat hur stor befolkning man har i det här landet då ett visst år. Och F10 betyder 10 år efter den här uppskattningen då. Så efter 10 år så uppskattar man att det här landets befolkning ska vara 58 miljoner enligt den här modellen då. Så svar. F av 10 är lika med 58. Och det här betyder att 10 år efter den här prognosen gjordes, att 10 år efter prognosen gjordes, så beräknas befolkningen enligt modellen vara 58 miljoner.